En proteststorm riktad mot bilismen har blåst upp på Södermalm i Stockholm. Bakom upproret står föreningen Hela Söder ska leva. Vår reporter tog sig till Söder för att få en pratstund med föreningens frontfigur och ordförande, Otis Berglund. Du är iklädd en gul väst. Varför då? Ja, gula väster är ju lite trendiga just nu. Det är ett bra sätt att få uppmärksamhet. Jag tycker det är på tiden att vi gräsrötter på Söder får lite medialt utrymme. Jag vet, det är ju många som tycker att landsbygden inte får något fokus i media, men det är helt fel. Till exempel Swedish Open nere i Båstad, det var ju tv-sändningar varenda dag i en vecka. Och vad är ditt budskap här idag då? Ja, jag tycker de ska tanka, sluta tanka helt enkelt. Alldeles nyss så var det en tjommer där nere som tankar 50 liter. Det är inte klokt. Jag tycker man ska höja priset rejält på bensin. I nuläget så kostar ju en liter bensin kostar ju mindre än en latte. Det är helt sjukt. Tack så mycket. Ja, tack, tjena. Sluta tanka där borta då.